Moderaterna imponeras inte av den interna rapport som Socialdemokraterna genomfört om ifall partiets verksamhet i Botkyrka infiltrerats av gängkriminella. Där rapporterar TT som intervjuat Louise Meijer, riksdagsledamot i justitieutskottet. Fanns det personer med gängkriminella kopplingar på plats på det här medlemsmötet? Deltog de i beslutet att Ebba Östlin inte ska få vara kvar? Den frågan har ju inte besvarats, säger Meijer som också anser att det inte framgår om den person man inlett ett uteslutningsärende mot har gängkopplingar. Utredningen är gjord av S-partidistriktet i Stockholms län. Där konstateras att det medlemsmöte där kommunstyrelsens ordförande Ebba Östlin, S, med knapp majoritet röstades bort genomfördes korrekt.